sexuellt. Nej, grann, nu ser du på mig. Fuck, håll i cykeln. Nej, så. Har du inte lyst i din telefon? Nej. Tobias, du står i vägen. Kör Robert! Ja! Fin filmer eller? Ja, men jag måste ju bli filmad då. Det är jag som är kine. Viktors framtidsjobb! Jag putsar den underbara Mercedes. Ja. Medan Viktor putsar så smeker jag. Ja, det blir ju... Sör Bischofskin. Ja, är det drag eller?